von der Benzinslange. Start gas. Mycket ris på starten kanske. I helvete! Dieseln har tagit ut sin rätt. Jävlar vad det är dieseln. Det lär vi aldrig få igång än.
tror att den går igång. Det tror inte jag. En meter lång bult. Den ser rent och fint ut. Det är som en fel på honom. Det gick ett uppenbart fel på ventilen i alla fall. Igen. Det är fortfarande syrgas igen. Eller? Nu glödtänder han väl kanske bara.
Frågan är om det blir någon gnista nu. När det är så pass lågt varvtal på den. Det är inte så starkt kanske. Kan det ta flyga lös? Sådär ja. Det är gas som fattas. Oj, jävlar han bakten. Han tände ju fast på fel ställe. Släpp gasen lite grann. Jävlar. Alltså han går ju typ baklänges. Ja. Underbart. Full gas då. Stoppa på